Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Citizen Kane. Eller En stor händelse som den heter på svenska. Ett drama från 1944 av, med, från och på grund av Orson Welles. Make up an extra copy of that picture and send it to the Chronicle, will you? Filmen handlar om Citizen Kane, en tidningsmagnat och storpamp som vi får följa genom åren. Från barn till gammal man, till kvinna, till kupol och slutligen som en pulka. Han blir såld av sina föräldrar till en man i smink för 2 kexchoklad och en flaska pucko. I ett försök att göra rebell så blir Citizen Kane ägaren av en tidning som han sköter lite som han vill. Vilket betyder att han jobbar med flextider. I am the publisher of the Inquirer. As such, it's my duty, and I'll let you in on a little secret. It's also my pleasure to see to it that... Man får följa Kane i upp- och nedgång, men även i sidosteg och vågrätta samt lodrätta kliv. I huvudrollen ser vi regissören och jonglören Orson Welles. Innan filmen så var Orson Welles mest känd för sin medverkan i radioversionen av Världarnas krig, där han förhindrade berättarens mikrofonstativ från att trilla ihop, då det satt lite löst. The world has fallen, fend for yourselves. Filmen är väldigt bra. Jag gillar den. Jag tycker dock att det är jobbigt att den versionen som jag har verkar ha fel på färgen. Men man kan väl inte få allt här i livet. How much is it worth to you? $1,000? Det är en visuellt fantastisk film som leker väldigt mycket med ljuset. Ibland är lampan på och ibland är den släckt. Det märks tydligt att Orson Welles har en bakgrund i teater, eftersom det står på hans Wikipedia-sida. Skådespeleriet har åldrat fantastiskt och många repliker är verkligen knivskarpa. Pictures in print. 60 years. And I had a toothache and I don't know many people. Statues. Det är verkligen rörande när man får se hur Kane förlorar sig i sin bitterhet och tvingas ta på sig flera lager smink för att se äldre ut. Filmen var från början tänkt att vara en uppföljare till Trollkarlen från Oz med Judy Garland från 1939. Men när både producenterna och Orson Welles själv märkte att filmen inte hade någonting med Oz att göra skrotades den idén. Filmen heter just Citizen Kane på grund av att Kane, huvudkaraktären, var tänkt att vara en 2 meter lång käpp. Idén skrotades, men titeln fick vara kvar. Wait a minute. What were Kane's last words? Detta var faktiskt den första filmen som visar en karaktär nicka onödigt länge. It was a marriage just like any other marriage. Den skräniga fågeln som chockar alla som tittar på filmen är faktiskt spelad av Orson Welles själv i en fågeldräkt. Men själva hjärtat av filmen är scenen där Orson förstör sitt sovrum och visar en gång för alla hur man inte gör när man ska städa. I slutändan är Citizen Kane en bra film som visar hur tomt livet kan vara när man blir såld för ett mellanmål. Betyget blir... Vem är du? The French champagne has always been celebrated for its excellence. There is a California champagne by Paul Masson, inspired by that same French excellence.